Ja, men tjenare Gunnar. Här är Soko. Ja, nej, det är Sokunga här, vet. Men ni svenska killar, ni har alltid problemet. Det är verkligen den attityden, det underskattar vår finländare. Och därför vinner vi hela tiden i ishockey mot dig och dina svenska grabbar, vet. Det finns ingen ordning. Det är bara Zlatan som verkligen jobbar och gör mål i Paris. Annars är det bara skit. Överallt.